Träna hörförståelse 1. Träna hörförståelse. Här kan du lyssna på vanliga meningar i naturligt taltempo. Fråga gärna om du inte förstår vad frågorna betyder. Du kan också använda meningarna som diktamen och bara lyssna först. Träna gärna på att uttala meningarna. I den här filmen hör du några vanliga frågor. Det kommer andra exempel i kommande filmer. Lite långsammare. Vad är det för något? Vad är det du gör? Vad är det ni pratar om egentligen? Vad är det som händer? Vad är det de ska göra imorgon? Lite snabbare. Jag läser varje mening 2 gånger. Vad är det för något? Vad är det för något? Vad är det till lunch idag? Vad är det till lunch idag? Vad är det du skriver? Vad är det du skriver? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det de ska göra imorgon? Vad är det de ska göra imorgon? Fråga och kommentera gärna.